12.39, vi är A där. Vi ska förenkla igen. Så har vi A upphöjt till 2, subtraherar med 1, dividerat med A, subtraherar med A upphöjt till 2. Det går bra också att göra med täljaren. Vi gör med täljaren därför att det är den som vi är vana vid. Så har vi 1, subtraherar med A upphöjt till 2. Och den här har vi A som är gemensam faktor, så har vi A. Så har vi 1, subtraherar med A. Och den här är konjugatregeln, den här, inte hela den här. Den här är konjugatregeln omvänd, så negativ 1. Eller bara negativ 1 plus A. Och sen 1 minus A. Dividerar med A, subtraherar med 1 minus A. Så den här blir 1. Så har vi här nu. Vi har negativ 1 plus A, dividerat med A. Det är också okej att skriva på det här sättet. Negativ A plus 1, dividerat med A. Så de här och den här är lika. Det är ingen skillnad mellan dem. Här är B. Så är B då. Här är 36. X upphöjt till 2. Subtraherar med 12x. Adderar med 1. Dividerat med 1 subtraherar med 36. X upphöjt till 2. Ja. Det är okej att ni bryter ut negativ 1 i täljaren, men för mig det är lättare att vi bryter ut i nämnaren den här gången. Så vi har, den här kan jag se att det här är en kvadrat, det här är en kvadrat, den här är en kvadrat. Så har vi 6 gånger 2 är 12. Så har vi 6x, subtraherar med 1. Och sen har vi 6x, subtraherar med 1. Det är en kvadreringsregel omvänt. Och den här, vi bryter ut som vi har sagt, negativ 1 så har vi 36. Så ni sa, blir det positivt då, inuti parentesen. 36x upphöjt till 2 subtraherar med 1. Och det här är konjugatregeln omvänt då. Så har vi 6x subtraherar med 1 i parentes. Och sen vi har en till, 6x subtraherar med 1 i parentes. Dividerat med, det är negativ där. Så har vi 6x adderar med 1. Och sen 6x subtraherar med 1. Den här och den där är, blir 1. Så har, du nu, har vi nu negativ 6x subtraherar med 1. Dividerar med 6x adderar med 1. Den negativen gör jag i mitten där. Kanske det är fel att vi skriver där. Kanske det är lättare att vi skriver i mitten, riktigt mitten där. Så. Okej. I ärendbok så gör de så här. De har multiplicerat här. Negativ 1 är negativ. Multiplicerar med 6x. Så har vi negativ 6x. Och sen har vi negativ negativ. Vi har negativ är positiv 1. Och sen har vi 6x är där med 1. Sen förenklade de då. Det 1 kommer först. Minus 6x. Dividerar med den här. Det är ingen. Det är kommutativ. Alltså a plus b är lika med b plus a. Som ni har lärt kanske. Det är den som de har använt i er bok. Så har vi dem. 1 plus 6x. Det är därför det blev så.